Hej vänner! Ja, som ni ser här bakom så har jag dukat upp till er. Nya Champion har lanserat. De har gjort det igen. De har lanserat i år deras nya modell som heter Mighty Fusion. Och föregående år, i fjol, så släppte de ju Mighty Atom och det blev ju en stor säljare. Den såldes mest i Sverige av alla elverk. Samt så blev de också bäst i test. Och det kan bli intressant i år att se om de här blir bäst i test också. Jag själv kommer att packa upp de här, en så kallad unboxing. Gå igenom, visa vad som medföljer och senare drifta. Både med bensin och gasol då, som Dual Fuel-modellen kan drifta då. Både bensin och gasol. Jag kommer även att packa upp den som är enbart bensin. Så, är ni intresserade? Häng på, så kör vi. Det här blir spännande. Ja, vi börjar packa upp den här Atom Fusion Dual Fuel. Alltså vi kan drifta det här elverket med bensin eller gasol. Awesome! Nu kör vi. Här ska vi se vad som medföljer. Ja, lite information här. Ni ser längst upp till vänster där det står CO Shield. Det är det nya också i det här elverket. Jämförbart med förra året så fanns inte CO Shield. Och vad är det då? Jo, det är kolmonoxidvakt. Och det kommer jag att testa sen. Den stänger alltså av, vakten stänger av elverket om den känner, en givare som känner av ifall det blir en farlig miljö att vistas i för oss människor. Och jag kommer att testa det senare. Vad har vi mer då? Ja, då har jag packat upp och det ni ser här på bordet är det som var i kartongen. Quick start. Här står det då steg för steg vad vi ska göra innan vi startar elverket då. Och gasolslang, om vi ska drifta den med gasoltub. Här ser ni det är en felaktig anslutning här, men det medföljer rätt anslutning som vi kan ansluta till våran gasoltub. Det här är ett fäste som jag kommer att montera på den här sen för att sen kunna ha det, ja, fästa gasolslangen på här. Ni kommer att se senare i videon. Påfyllningstratt, olja, för det är så att som det står där, no oil in unit, det finns liksom ingen olja här i. Så det ska vi fylla på med, som det står där, 10W30 motorolja. Det medföljer också USB här. Och Europakontakt och krokodilklämmor. Det här är vad som följer med. Och det vi ska göra nu, det är att fylla på olja. Här har vi en servicelucka, ser på baksidan här. Tar vi bort de här 4 skruvarna. 4 skruvar för att kunna fylla på olja. Så det tar vi bort nu. Och här ser vi en lapp också. Här fyller vi på olja med medföljande tratt. Så det gör vi nu. Ja, oljan är nu påfylld i elverket. Det här är en lucka. Vi kan titta in där. Det är alltså tändstift här i serviceluckan. Vi behöver inte göra någonting där. Stiftet sitter där. Ja, nästa sak att göra då, det är att byta ut den här medföljande mot den här då. Så det jag gör, det är att skär av här, klipper av och monterar den med en slangklämma då. Så det är nästa jag gör. Så där, nu ser ni principen här. Slangen ska ju då in i fästet där. Den sitter monterad på handtaget. Och den här ska in i gasoltuben. Det här elverket Dual Fuel Mighty Fusion väger 21,5 kilo. Och efterfrågat är det. I år så har de lyssnat på oss. Det finns en bränslemätare på elverket.
Jättebra. Och det vi ska göra nu, det är att fylla på bränsle, bensin. Och det som jag rekommenderar, det är att använda alkylatbensin för fyrtaktsmotorer. Och varför det då? Jo, det är så att när ett elverk till exempel står länge, med vanlig bensin, det skiktar sig. Alkylatbensinen är en renare bensin och kan stå längre. Den skiktar sig så sagt inte. Så att det kommer jag fylla på nu. Så att vi skruvar bort den här och fyller på bensin. Ja, det är världens lättaste 3 kW inverter elverk. Och som ni ser här, CO Shield. Och det är ju då en vakt som stänger av elverket. 3 års garanti. Och det som är nytt på det här, bränslemätare. Drifttid 11,5 timme står det. Vid 25% last. Och 58 decibel. Så att den här är driftklar nu. Så att jag går ut med den här nu. Så får vi testa. Ja, då tuffare den går. Vi stänger av den. Vi drar den längst till vänster. Så stängs den av. Ni ser här är en lampa också, eko. Det är ett läge som är till nu då. Och när vi belastar elverket så går den automatiskt upp i varvtal. Det gick jättebra. Så det vi gör nu, det är att vi kopplar dit gasolen då. Och så driftar vi via gasol. Ja, här ser ni uppsättningen då. Gasolen kopplad på flaskan. Och så in i uttaget där. Det vi får göra nu är att dra den här till gasolläge. Där har vi gasolläge. Så nu rycker vi igång den. Ja, går den på gasol då? Inga konstigheter. Det är bara varmluft där bak. Så här ser det ut. Stänger av den. Ja, nu drar vi igång den här. Så ska vi se. Jag tänkte jag skulle lägga över den här. Över den. För att se om CO Shielden funkar då. Så jag drar igång. Där är den igång. Sätter jag på ett lock. Får vi se här. Den här shielden. Ja, där slocknar. Tar upp. Ja, lampan lyser. CO Shield har löst ut. Kolmonoxidvakten. Mycket bra. Sådär, då har vi gjort en unboxing på Dual Fuel, deras Mighty Fusion, Champions Mighty Fusion. Och den här går enbart på bensin. Och det ska vi testa nu och packa upp och göra en unboxing i just den här. Sen ska vi jämföra Dual Fuel Mighty Fusion med den enbart just den här bensin Mighty Fusion. Häng på så ska jag packa upp den här. Ja, här ser vi vad jag har packat upp för den enbart som går på bensin då. Och medföljer Europakontakt, tändstiftnyckel, fylla på oljetratt, krokodilklämmor ifrån 12 volts uttag. Och samma sak här, innan drift behöver vi fylla på olja. Vi har bränslemätare på den här också. Jag tänker inte gå igenom så mycket utan jag tänkte jämföra nu den vi ser här nu, bensin, och ställa Dual Fuel bredvid den. Så det gör vi. Ja, då har jag ställt dem bredvid varandra här. Den till vänster har vi då den som vi kallar för Dual
Mighty Fusion Dual, och den kan vi då drifta med gasol eller bensin. Den till höger där är ju då drift enbart med bensin. Och det som skiljer är ju, om vi tittar på den vänstra här som kan gå på gasol, är ju då gasoluttaget här, vilket vi inte har på bensin. Vi har ett uttag, 230-uttag här. Och den med bensin så har vi faktiskt 2. Vi har CO Shield. Vi har CO Shield. Det är lika. 12 volts uttag. Och så har vi 12 volts uttag här. Så det är lika. Annars så är det inte mycket som skiljer sig. De är lika, de är identiska. 3 kilowatt. Ja, det var allt för den här gången, mina vänner. Jag har gjort unboxing på de här. Dual Fuel och den bara som går på bensin då. Och världens lättaste 3 kW inverterelverk på Champion lanserat just nu. De har förbättrat med bränslemätare, CO Shield. Det är ett bra inverterelverk. Och under den här videon, i videons beskrivning, så kommer jag lägga länkar till, om ni vill läsa mer om de här, på Champions hemsida. Det finns länkar till annat också. Så vad brukar vi säga? Tills nästa gång. Ta hand om varandra. Kör snyggt. Hej då.